för oss är det väldigt viktigt att göra de insatser som regionen och kommunen känner är nödvändiga. Vi har haft en tät dialog under hela hösten och för oss var det viktigt att dagen efter konkursen få känna in stämningen men också få medskick i vilka angelägna delar som vi ska trycka extra på. Sammanlagt satsas 450 extra miljoner kronor fram till 2014 på Trollhättan och Västra Götaland. Huvuddelen av pengarna går till nya utbildningsplatser. Enligt ett tidigare beslut skulle platserna på Högskolan Väst minska med 500 stycken. Det beslutet rycks nu upp samtidigt som 100 nya platser tillkommer. Inom utbildningsområdet som är det stora så är det ju helt nya platser som nu tillförs här. Nästan 2000 utbildningsplatser. Ministrarna pratade om vikten av att blicka framåt trots den tuffa situationen. Men den som har problemet allra närmast, Trollhättans socialdemokratiska kommunalråd, tycker inte att satsningen som presenterades idag är tillräcklig. Ja, exempelvis 100 nya platser till högskolan, det tror jag kommer att behövas fler. Det är en bit. Tydligare besked om E45 och flaskhalsar är ett annat och sånt där. Det kan vara så att det visar sig otillräckligt och då får vi titta på det sen. Nu, redan den 1 januari, det är om inte allt för många dagar, så drar det nu igång utbildningsinsatser på närmare 2000 platser här i kommunen och i regionen, nya platser. Och det är en massiv satsning med hänsyn till kommunens storlek. Arbetsförmedlingen tillförs 1,2 miljarder kronor extra i budgetpropositionen för kommande år för att förhindra långtidsarbetslöshet. Men det är upp till Arbetsförmedlingen att omfördela dessa pengar så att de kommer Västra Götalandsregionen till del enligt regeringen. Svar på det mest akuta beskedet för många kom just nu i alla fall. Det handlar om över 3000 människor som förväntar sig få ut sin novemberlön så snart som möjligt. Och jag kan informera om att om ingenting oförutsett inträffar så kommer Länsstyrelsen här i Västra Götaland att klara av att tillsammans med konkursförvaltaren att betala ut de här lönerna innan jul.